Hej Niklas. Hej. Du, vad är det vanligaste folk känner igen dig som? Är det den flygande reportern i Skavlan, eller är det På spåret, eller är det något annat? Tennisspelare kanske? Ja, tennisspelare hoppas jag ju. Nej, men det är väl olika. Idag så tror jag det är så olika. Det finns ju de bara som känner igen mig på rösten, för att man har varit med i Spanarna. En viss publik som gillar släktforskning minns mig från de program jag gjorde med Kattis en gång i tiden, med Arving Okänd. Men de flesta tror jag har någon relation till min tid i Skavlan. Så, ja. Just det. Och du, jag är lite intresserad av din tennisbakgrund, för jag vet att det är den sporten du älskar allra mest. Ja, det är det. Det är det. Jag kan väl säga, min bakgrund är, alltså jag är ju från Växjö, växte upp på 80-talet. Du kunde bara gå ut ur dörren så kom Janne Gunnarsson eller Mats Wilander när han var på besök då. Han var ju inte hemma då. Så att, intresset föddes någonstans där. Dock så spelade jag inte själv i någon klubb. Det blev så att jag spelade fotboll istället. Men sen, jag tror, ja, 10-11 år tillbaka så har jag börjat spela själv. Och spela i Salk. Hur är det? Det är jätteroligt. Alltså det har, intresset har vuxit bara mer och mer. Därför det är en väldigt behaglig och rolig sport. Och sen är det svårt, så du kan hela tiden utvecklas. Jag tycker det är fantastiskt roligt. Och jag blir bara mer och mer biten av det. När man tittar på tennis live, som vi har gjort nu den här veckan i Båstad, och jämför med det man ser på TV, vad är det som slår dig då? Att det kommer så nära, det är en helt annan, det är någonting helt annat tycker jag liksom. Alltså där kan du ju se de där misstagen som ser, alltså, och man kan se hur viktigt det är liksom att bollen kommer i rätt längd och sådär. Nej, men det jag tycker det var ganska, det är nästan två skilda saker, inte riktigt kanske, men det är mycket intressantare att se det live. Nadal, hur är det att sitta och titta på honom? Nej, det är ju fantastiskt att vara här under de här dagarna. Det är ju Nadalfeber är det ju. Jag fick ju möjligheten att ställa en fråga till honom också, där jag ville bara veta så här: hur gör du med din topspin? Alltså så här, för att nej, han tänkte att det var för svårt för honom att lära ut någonting som har suttit i kroppen i över 30 år, att bara förklara hur man liksom får till den där topspinnen. Men det är ju fantastiskt, och vilken spelare. Jag menar, det var bara så här att han ligger under med 4-1. Och sen är det fem raka, bara. Vad vill du själv utveckla i ditt tennisspel? Vad jag vill utveckla i mitt tennisspel? Som du vill bli riktigt bra på. Nej, det finns en sak som jag vill absolut bli bättre på, och som jag har slitit med, och det är min backhand. Jag har wobblat lite, i och med att jag haft olika tennistränare, så har jag haft en tennistränare som har pushat väldigt mycket på en enhands backhand, och någon annan säger, men det är klart du ska köra tvåhands backhand, och det har blivit varken hackat eller malet, och det gör att jag, när jag kommer till bollen, så måste jag ta också ett snabbt beslut också, ska jag köra enhands eller tvåhands där, och då blir det varken eller. Så det, har inte landat i någonting? Nej, jag har inte landat i någonting. Nu har jag de senaste två åren kört konsekvent enas backhand. Tycker Pansy Rosberg är kul när han står och tippar i Sandkallen? Ja, han möter man ibland. Man säger hej till Pansy Rosberg, där står du. Hoppas att man ska bli upptäckt.